urtrampningslagret. Vincent Johansson. Du bor här i Köpmannebro? Jajamän. Ja. Ja, jag är född här. Ja, det är en landsbulldog. Det är en tysk tillverkad 1939. Den kom till gården 1950. Och det sägs då att den kom ifrån Norge efter kriget. För det, eftersom pappa köpte den 50 så skulle jag kunna tänka mig att han köpte den mellan 45 och 50 någon gång. Va? Den kom troligtvis till Norge med tyskarna då, ja, under kriget. Ja. Hur, sen har den stått på gården då. Den användes av din pappa i jordbruk. Ja, visst. Jag har även den gamla fotografin när han kör med den. Och den är, det är också så att den, det gjordes en dokumentärfilm här i, som de kallar för Skålderudsfilmen. Någon gång på, ja, jag var väl en 11-12 år. Jag är född 45 så det bör ju vara 50-58 kanske. Och där är han med också, där går han på i arbete. Men den gick... Åkrarna här. Ja. Vad använde han den till i jordbruket då? Ja, det var ju alla körslor som var. Plöjde, körde gödsel, gödselspridare då bak, sån där som man lastade för hand. Och hur länge var den igång då? Hur länge var den verksam innan den blev stående? Ja, sista gången... Jag vet han körde med den. Det bör vara 67 tror jag. Som han körde och ställde den. För då var han ganska sliten. Det var något fel också, så han började plocka sen. Men det blev aldrig ihop plockat. Utan när jag började restaurera den här då hade jag spade och grävde upp grejer som låg i backen under. Och sorterade lite gamla, slänga en del och tog reda på en del. Och, ja, så var det. När började du med det då? Ja, det var 2009 tror jag. För sen började jag åka runt och leta efter delar till och konvertera till gummihjul då. Och de fick jag tag i nere i Svenljunga. Alltså det är ett däck med fälgringar då. Resten är... har verkstaden, vad heter han, Lampila i Mellerud gjort mig i Skårut med laserskärde nya ringar och så till PM på renoveringen. Och så den här är ju ny, ljuddämparen. Den är ny från grenröret här. Den var helt upprostad och förstörd. Här är ju ett likadant balanshjul. Som på den sidan, ungefär samma vikt då. Och här inne sätter ju regulatorn, den reglerar bränsletillförseln till pumpen. Det går en axel rätt igenom på undersidan och in och till en jäck som slår på pumphuvudet där inne på andra sidan. Ja, mycket mer är det inte. Sen är det ju kilrip då som drar fläktremmen här. Och hur sitter man här i då? Sitter man bra? Nej, man ser det är en sving. Man svingar hela tiden. Det är... Så är det. Den skulle jag väl ha. Vad heter det? Lagat lite grann. Den är ju onödig klapp. Det är ju så med smörjningen på den här att det är ju... Det var lite olika från år till år. Men på den här så var det ju... Här är ju en smörjoljetank för droppsmörjning. Ja, här är ju topplocket. Spridare. Den är ju ställbar spridare. Ska ändras lite i arbetsläge och start. Och sen sätter du överfallet i tändkulan här. Men nu ska vi dra igång den här igen då. Och det är lite special. Kan du bara berätta lite kort hur man, vad är det ni får göra för att få igång den här? Det är inte bara att vrida på nyckeln. Nej, det är ju inte det. Här är ju självstarten då. Då tar man ut
krysskilen står i det läget där. Den krysskilen där. Men innan då, för att få värme på motorn, så ska man ju fylla med blåslampa här på en tändkula. Och öppna lite kranar och släppa fram bränslet och pumpa lite grann. Och sen ska den, vad heter det, pysas och sen få bränna ur cylindern lite grann och riva på ratten där så att det blåser ut onödiga gaser. Så slänger man till på ratten här några gånger när tändkulan börjar att bli lite svagt röd där, så får man ha bra sving på ratten här och så förhoppningsvis då så dunkar den igång. Det är klart, man får ha kraft. Det fordrar ganska ordentlig kraft att dra igång den här. Så vi brukar hjälpas åt, jag och Mats. Jag drar över och han under för att få bra fart på den. Det här är ju blåslampan till värma tändkulan då. Fast det fuskar lite grann här med gasolbrännare istället. För jag har ingen blåslampa som fungerar underifrån på kulan. Man kan också illa den från sidan och hänga en blåslampa och ta blåslampa från sidan. Men det här är väl effektivare, tror jag. Droppsmörjningen här. Jag fuskar lite grann. Det ska inte mer köra. Är det till cylindern eller vad smörjer det? Nej, detta är allt. Nu är det bomullstrådar som ligger och drar in i där, som har kapillärkraft och drar till sig. Det kommer de droppar då och då dit ner till smörjpunkterna. Har du nyckel till pysekranen här? Precis, det har du. Pysekranen? Ja, han kan skruva en plugg där, vet du, ifall han inte startar med en gång, för den blåser ur luften. Eller blåser ur brännolja så att det inte blir för fett. Styrkan reglerar och jag kan inte med det. Thank you.
klarar det.